Vi har kommit till Strömsnäs bruk. Helt underbart väder är här. Nu får han ta över lite istället. Ska det bli åka av? Nu ska det bli åka av! Nu har vi kört 33 mil på 4 timmar. Så nu skiter vi det idag och går och lägger oss. Godnatt! God morgon. Det blir lite frukost idag, Kristoffer. Det blir gröt och det blir ägg och knäckemackor. Breakfast like a champ. Yes. Jag har också insett att Kristoffer inte skojade när han sa att jag kommer få sköta matlagningen. Kristoffer skulle laga gröt. Och det är två ingredienser i gröt. Det är havregryn och vatten. Salt också, men det har vi inte. Men Koffe fick bara i 50% av ingredienserna. Gissa själv vilken. Så att ja, det blir inte han som får sköta rodret. Till mitt försvar bara med koka vatten. Säkert. Fram i Uppsala, sin Biltema och se om vi hittar lite kul grejer att ha. Åh, Biltema är så jävla gött alltså! High five! Vi måste in och hitta något, kom nu! Natti natti kaffe. Natti natti. Natti natti. Tjena! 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 Ja, efter en god natts sömn rullar vi vidare från var fan vi nu var någonstans. Rattan. Någon typ ratan eller något sånt. Det lät som råttan. Ratan. Ratan. Spring då din jävel! Livsfarligt. Gött, då är vi framme i soliga Luleå. In och handla. Så har vi inhandlat. Det blev, vad fan till vägen? MacGyver. Fixar allt. Ja, det är så jävla bra att ha en sån. Tills man slavar bort dem. Vad blir din stinkarsång av dig? Ja. Jag vet inte. Nej. Vad fan köpte du med? Du har något med? Nej. Vänta. Jo! Chokladboll. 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 Vad är det för ljud? Trappan. Att ingen kan dra in den där jävla trappan efter sig. We'll be right back.
Så är då vi äntligen framme på Kiruna flygplats. Woho! Där vi ska hämta Fredrik. Så vi ska gå in och kolla om vi hittar han. Puss. Åh, oh, där har vi han! Tjena! Välkommen ut i landet! Tackar! Vad fan gör du här? Är ni också här? Jävla skit! Jag har åkt 2,5 dagar för att slippa dig. Och så kommer han, är den första som kommer ut. Vad i helvete? Fredrik! Fredrik, jag har du väskan? Ingen väska. Väskan, vad är det då? Jag har en liten väska. Vad har du väskan? Har du väskan? Jag vet inte om jag... Jag har väskan. Vad ska du göra med den kameran då? Jag ska ta bild. Okej. Okay. Fattar du Yes, då står vi här strax innan riksgränsen på svenska sidan. Tänkte ta och kolla läget och se om vi kunde få lite schyssta bilder innan vi kör över till norska sidan. Så, äntligen framme. Det har varit en lång jävla resa. Nu är vi i alla fall framme i, jag tror det räknas som Lofoten. Kan det göra? Vi säger det. Vi har passerat Narvik i alla fall. Så jag tror det är Lofoten. Och här tänkte vi stanna och spendera kvällen och käka lite. Och bara, ja, slappna av och njuta. Det är magiskt. God morgon och välkomna till en underbar morgon här i Lofoten. Så, i. Precis. I Lofoten. På Lofoten. Vad har vi? Man är ju på foten och man är Ja, något sånt. 3 grader och vi måste ju börja dagen med ett härligt morgondopp. Vad sa ni? Uppfriskande! Fy fan! Nej, hinner värma oss. Sista förberedelserna innan vi drar vidare ut mot Lofotens spets och Henningsvär. Som inte ligger på spetsen men på väg ut. Vi tankar mer dricksvatten. Fan, det är diesel! Och Fredrik håller på att fixa här på andra sidan med att släppa ut gråvatten. Det här är dock latrinen. Det vill vi inte tömma. Inte här. Inte överhuvudtaget. Vi vill inte använda den. Då har vi hittat. Går vi vidare i systemet till lucka nummer 2. Vad har vi här bakom? Det är då frågan. Fredrik är en så kallad latrinsökare. Lyckosökare. Det är lite samma sak. Hittar man latrinen, ja då är man lycklig. Så är det bara. Tjena och välkomna till Henningsvär. Kan ni heta? Perfekt norsk. Norsk danska. Alltså här ni bara kan känna doften. Det luktar som ja. Ni kan själv kolla och se vad fan ni tror. Det luktar vidrigt. Jag vill kräkas. Vi har ett resultat från omröstningen. Vi har
Vi har fått en omröstning. Ni ser de här äckliga, torkade, smarriga fiskarna. Vi har fått en omröstning. Resultatet här är ju otroligt talande. Så att Kristoffer ska få sig en liten aptitretare här innan middagen, säger jag. Jag vet inte vad Adams vänner har emot mig, men jag gillar inte dem heller. Ja då! Blev han blev? Nej. Går vi här för några jävla fiskar, alltså. Jag dör.